Jag tänkte också säga det att vi livesänder idag. Det hade vi faktiskt inte tänkt. Vi hade tänkt att vi skulle spela in dagen. Men vi livesänder för att de som vi har sagt inte skulle komma hit. Ni såg säkert mejlet förra veckan om att är man lite snuvig så får man gärna hålla sig hemma. Så att de sitter hemma i morgonrocken eller kanske så. De sitter hemma och tittar i alla fall och följer via YouTube. Så Gert, jag tänkte välkomna dig tillbaka upp på scenen så ska du få ta över. Varsågod, Gert Nilsson som är programchef för Metalliska material. Tackar. Ja, jag brukar alltid börja de här tillställningarna med att berätta vad som är nytt i programmet. I år har jag inte jättemycket att ta upp, men vi har haft under förra året en väldigt omfattande utvärdering. Den kommer ni att få göra mycket mer om i nästa programpunkt. Katrin som har basat för den kommer att berätta hur det är. Varför man har gjort den, hur man har gjort den och så vidare. Så att resultaten kommer då. För oss var det då ett väldigt omfattande arbete, särskilt under första halvåret. Resultaten av den här utvärderingen skulle ju då ligga till grund för om vi får fortsätta eller inte. Och utfallet är bra, vi får jobba vidare i en tredje fas. Jag kan visa lite grann hur det ser ut budgetmässigt. Det här var då den första etappen där de röda staplarna, eller våra magentafärgade staplar, är Vinnovas budget. De randiga är att ibland har vi samarbetat med andra program och fått in lite extra budget på det viset. Den andra etappen fick vi också samverkansprogram som la på lite extra pengar. Bland annat var ju additiv tillverkningsutlysningen finansierad av samverkansprogram. Jag stannade som några av er är med i, är också finansierad av samverkansprogram. Inför den tredje etappen nu, som vi formellt sett inte har ansökt om ännu, men vi har fått en budgetram, så ser den ut så där. Det är alltså programmet fortsätter på ungefär samma nivå som tidigare fram till 2022. Och vad som händer sen, det vet vi inte riktigt ännu. Budgeten för etapp tre, om ni bara tittar nu på det som ska hända 2021 och 2022, så kan ni se här att för 2020 så är nästan allting redan beslutat. Det är alltså projekt som rullar där ni har fått utbetalningsplaner som ska dela ut pengar under 2020. Det är väldigt liten del som är möjlig att planera för oss. Och den har vi tänkt att lägga en programövergripande utlysning för de pengarna. Precis som det har varit 2019, 2018 och så vidare, så har vi haft breda utlysningar mot alla mot alla programmål. 2021 har vi lite mer krut och då återkommer vi med en tematisk utlysning och lite annat, så att då har vi mer. Och sen ser ni att 2022 så ser det mycket bättre ut, så att då har vi möjlighet att starta om programmet. Men just nu så har vi lite trångt ekonomiskt och därför kommer det att vara ett lite snålt år. Så att de planerade insatserna, det är alltså en programövergripande utlysning som vi hoppas kunna öppna i april. Och som tidigare så omfattar den alla programmål, hela programmets bredd. På förmiddagen har det varit ett elektrifieringsseminarium och ni kommer att få höra Eva Troell prata ännu mer om elektrifiering under eftermiddagen. Nästa tematiska utlysning är alltså material för elektrifiering. Vi vet inte exakt när och hur den kommer och hur den kommer att se ut, men vi hoppas att vi kan öppna den under hösten och då att beslut kommer någon gång tidigt 2021. Det är ambitionen. Och sen räknar vi med minst två nya utlysningar 2021 där vi inte har någon tematisk inriktning klar än. Den kommer vi att diskutera här under våren. Sen då, ni som har varit med i programmet länge vet ju att på programkontoret har alltid Anna Pontius suttit. Hon har gjort jättestora insatser både på programkontoret och hon har lett alla projektstöd och hon har hållit i väldigt mycket. Men hon lämnar programkontoret här och lämnar hjärnkontoret sista februari. Så att nu är det istället då den här mannen, Rasmus Östlund, som svarar när ni skickar mejl till programkontoret och som tar emot de flesta frågor. Han har då också hjälp av Helena Malmqvist som har börjat hos oss i höstas och som då kommer att tillsammans med Rasmus ta hand om det som Anna lämnar efter sig. Så, det var det jag tänkte säga, Maja, den här gången. Jag dyker upp igen sen. Bra, tack Gert.